heter Anita Johansson och jobbar på Ateljén. Det är en verksamhet för unga vuxna, ofta med psykisk ohälsa. Du får gärna visa runt hur det ser ut här. Ja, här på Ateljén så kan man jobba i olika tekniker. På väggen här på hyllorna så ser ni akrylfärger, en hel del tuber. Och sen har vi vattenfärg, du har akvarellfärg, du har olika hårdhet på blyerts och kol, tusch och så vidare. Hur får man en plats på Ateljén och hur länge får man stanna? Du söker via plattform U och sen så har vi en gräns på 6 månader till att börja med. Sen får man se under tidens gång helt enkelt. Hur går det till när man coachar på Ateljén? Ja, när jag coachar deltagarna så är det faktiskt under tiden vi jobbar. Alltså vi samtalar, vi bygger relation och vi liksom, ja, pysslar på. Vad är det bästa med Ateljén? Ja, du, det bästa med Ateljén är ju just att man får skapa. Alltså när man har ett litet sug att göra det så är det ju underbart att få skapa. Och man kanske också får den här känslan eftersom att man lyckas, att man känner att jag blir lite nöjd. Det är ju verkligen, den här verksamheten är ju så att man ska testa och man ska ha kul, man ska inte, det finns ingen så här prestige eller det finns inga krav, inga betyg, ingenting, utan man skapar för att man har en lust. Men du säger att det är ingen prestige, ingen betyg, men vad är målsättningen när man är här som deltagare? Målsättningen är ju att man ska må bra helt enkelt, att man ska få någon positiv energi helt enkelt av det man gör och skapar.